Ja, det är jag. Ni kan mitt namn. Ni kan mina börjare. Eller ja, ni kanske inte kan det. Jag heter Samuel. Sampe. Ja, ibland Sampe vet vi också till och med. Och idag är det dags för derby, skulle man kunna kalla det. Jag ska möta Joppe i en hamburgertävling på 1 kilo kött i hamburgare. Jag vann ju då förra gången på 1 kilo kött på Texas Longhorn mot Joppe. Han tror han är någonting. Han tror han kan det där med mat och käka mycket och snabbt och allt det där. Men Joppe, du är trash. Du är trash. Där ligger du och plaskar runt bland skräp. Själv glider runt i pantamerkallingar, redo för att slakta 1 kilo kött i hamburgare. Då ska vi vara helt ärliga, Joppe. Du har inte en chans åt mig. Det är min hemmaplan och det är jag som ska ta hem där. Jag är tillbaka. Mitt namn är John Boykeman. Vissa kallar mig Joppe, vissa kallar mig för Bulkman. Nu är det dags för revansch mot Sampe V2. Ett riktigt derby på hemmaplan där vi ska äta 1 kilo burgare. Idag är jag i form. Sampe kommer inte ha en chans mot mig. Om jag ska vara helt ärlig tror jag inte Sampe vet vad han gett in på. Idag kommer han torska. Ja, damer och herrar, nu står vi utanför Burgersen på Stami, exakt. Bapp, Linnégatan. Här har man varit några gånger faktiskt. Ja, idag gäller det, Joppe. 1 kilo hamburgare. Vem kan äta det snabbast? Jag vann ju då förra gången. Ja, mitt självförtroende är inte på topp. Långt ifrån. Känner mig nedslagen. Ja, jag har ju då lite bättre självförtroende i och med att jag har den här då. 1 kg liksom. Som sagt, idag är det hamburgare som gäller. Jag känner det är lite mer din hemmaplan kanske. Det är lite mer min hemmaplan. Jag har ju tröjan som jag hoppas kan ge mig någonting i alla fall. Men då känner jag så här. Ja, du har det. Du har tröjan. Jag har börjat tröja allt möjligt. Jag har pantamer kallingar som du såg i introt. Men jag också... Nej. Men ja. Det är ingen animal t-shirt den här gången. Det här är egentligen bara en symbol som följer med mig, som ger mig tur i livet. Och idag är det min egna merch faktiskt. Så jag tänker liksom att jag är en så bara är idag liksom. Och en annan grej jag snabbt vill passa på att säga är att den 25 oktober nu den här månaden kommer jag släppa den här merchen, alltså så bara jag tröjan och den här tjocktröjan på mig på min hemsida sampeveto.se. Den finns dock inte uppe just nu, men den kommer komma upp väldigt snart, så tjena. Hur tycker jag det passar med att vi ska käka 1 kilo kött idag? Oj! För det ska vi ändå. Och så har vi en planta på... Det är 1 kilo hamburgare som vi ska käka då. Jag tror det är 6 olika puckar vi ska käka. Eller någonstans 6-7 olika puckar, någonting sånt där. Så 1 kilo i kött i hamburgare kommer då. Sen är det liksom någon dressing, det är bröd. Det är ost på varje puck och så vidare. Så kalorimässigt så är det här värre än Texas Longhorn grejer. Ja, definitivt. Ja, 100%. Det här är mycket kalorier. Men det är därför också jag känner att det är lättare. För att det är just glidningar. Det är som glidmedel i halsen. Så jag tror att jag kommer... Ja, men mysigt. Så glöm inte det. Pausa videon, lämna en like och prenumerera på kanalen om du inte har gjort det. Och kommentera gärna grejer vi kan tävla om. Kanske en annan gång. Vad det kan vara, 1 kilo broccoli eller spenat eller... Nej, det här skojar bara. Det kommer verkligen inte göra. Men vet du vad? Vi går in, fixar en varsin börja, så får vi se vem som klarar det här. Ses där inne. Du sitter inne här på BAP helt enkelt. Och här har vi då priset framför oss. Jag tänker lite så här, det här är som en... Ja, nu kommer vår dricka här. Dricka kommer vi. Tjena! Här kommer vår dricka som... Det här är liksom en bra grej, känner jag. Alltså, jag har ju läst på lite. Man ska ju inte dricka kolsyra. Jaha! Vet du vad jag har läst på? Att man ska dricka kolsyra. Och då får man, du vet, så här... Kanske, ja, det låter lite konstigt, men rap liksom. Och det är såhär, då lurar man magen. Ja, nej, man lurar magen då att man har mer plats än vad man egentligen har. Jag lovar. För jag också har läst på att man ska dricka vatten utan kolsyra. För då töjs magen ut. Men du får ingenting i matsäcken, du pissar bara ut allting. Men kör det då. Hämta ditt vatten. Nej men det här är lite... under och efter. Okej. Ja, nej, men som jag sa innan, det här är då själva priset som vi tävlar om idag. Så den som vinner idag, den kommer få ta över den här tronen. Även om det är Joppe som vinner, så får den. Än fast jag vann från början. Så det är lite som en... Tills du vinner nästa, ja, eller... Exakt. Inte, ja, aha, okej. Okay. Ja. Så det är lite som kanske en boxningsmatch, ska man kunna säga. Och det är som en MMA-bälte. Ja, precis. Vi inväntar maten, det lär vi komma in om lite stund. För nu har vi hållit på med ett tag här. Så ja, jag är taggad, jag är hungrig. Jag har inte käkat någonting idag på hela dagen förresten. Vad har du käkat? En kopp kaffe. Ja, och jag har druckit en Nocco. Ja. Så det är väl typ samma liksom. Ja, där är vi liksom. Och klockan är, vad är den? Klockan är 16.53. Fast min så här, som vi sa innan, hungerkänslan har ju försvunnit liksom. Ja. Den var ju värst i morse. Men ja, nu har jag kommit över det stadiet att jag inte... Man känner ingenting längre. Nej, okej. Och jag hade ju så mycket potatisgratäng i kylen som jag bara... Alltså det rann i käften. Ja, Joppe skrev till mig i morse bara, kan vi köra lite tidigare? Alltså, jag är rätt hungrig, ligger potatisgratäng och kött i kylen. Alltså, så vi känner likadant att mättnadskänslan har ju gått ner lite. Ja, den. Men fan, vi syns när börjarna rullar in. Ja,
Vad är det här? Oh, jävlar. Nice. Bra det här runda försvann. Ja, det är fan inget bra kvar alltså. Snyggt. Så här grabbar. Tackar, tackar. Oh. Är det en dubbelost jag ser där högst upp? Okej. Nu börjar ni inne. Nu är det dags att köra. Efter mycket om än har vi satt upp med kamera, ljus, allt möjligt. Där har vi en tidtagare ur. Daniel trycker på start där. Då är vi live helt enkelt. 3, 2, 1, kör. Oj, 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 Joppe. Du kör den där varianten. Jag grisar faktiskt. Nu! Ja. Titta på. Snyggt där. Jag tycker det ser vackert ut. Tack. Det var lite snack förut om att vi... Man kommer att se gris ut idag. Mm. Vill jag ha vatten eller något? Nej. Den pucken nere. Enkel. Mm. Käk som en macka. Nu doppade jag någon näsa eller någonting här. Visa kameran. Mm. Mm. Fan, gott det var ändå. Mm. Mm. Så fan. Vem tror ni kommer vinna? Skriv i kommentarsfältet nu. Du kör grisvarianten alltså. Ja, inte att jag inte gör det, men... Bra, spy. Oh, jag satt i näsan. Jag trodde jag skulle dra där ett tag. Oj! Mm. Hur löser du det då? Jag löser det. Okej. Alltså jag vill bara säga, inga bestick är tillåtna. Eller? Nej, jag tycker inte det. Man käkar inte börja med bestick. Jag har tvättat händerna, jag gjorde faktiskt precis innan. Så man är inte rädd att, eller jag vet inte vad ni ska vara rädda för. Men, ja. Hur många puckar har du smält? Jag har smält 3. Ja, du vet ju inte. Nej. Mm. Lite roligt att Cornelius är team Joppe faktiskt. Hon står där bakom kameran också. Ja, men jag tror på John faktiskt. Jag tror fortfarande på Sampa alltså. Sen senast, alltså vem är det som har medaljen? Du trodde på Joppe tills jag vann förra gången. Tyst med. Ja. Vad så tiden på? 3 minuter och 20 sekunder. Ja. Alltså, jag har typ en vanlig hamburgare klar så. Mm. Jag vet inte vad. Vad händer Joppe? Är det jobbigt eller? Nej. Börjar du choka? Nej. Är ditt bröd är borta? Ja. Det här hjälpte mig, bröd alltså. Ingen mätthet än. Ingenting alls. Vad känner du? Ingen mätthet, men det fastnar i halsen. Mm. Ibland måste man liksom svälla ner med lite på dem. Det här är betydligt lättare än Texas Longhorn. Mm. Om man säger så. Den var ju mycket svårare. Men nu är vi båda på hemmaplan. Exakt. Det är ett derby då, ska man kunna säga. Ja. Mm. Det är ett derby. Oh, nu satt det sig en liten klump där. Men kör. Mm. Så bara känner man den lossa från halsen. Mm. Det är konstigheter. Jävlar, är det mot Goppa? Vad händer? Nej. Nej. Vad händer? Alltså, va? Du pluggar ingenting? Nej. Vad händer? Så lång tid? 5 minuter och 30 sekunder. Nu. Så jävla John. Hallå John, 20 sekunder. Pallar du käka 1 kilo kött på under 6 minuter? Mm. Nej, hur fan. 10. 8. 7. 6. Svälj skiten. 4. 3. 2. 1. 0. Nej, lite över. Det är nu jag kexar upp allt. Har du svalt den? Se till när jag har svalt. Visa när jag har svalt. Applåder. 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 Nu. Och vad behöver vi nu? Förutom den där då? Så behöver jag en våtservett. Alltså vänta, jag toskade. Din tid går fortfarande. Ja, men vadå, alltså varför ska jag käka? Min tid på köttbiten tänker jag fortfarande. Alltså fan alltså. Okej, jag kör ändå bara för att köra tid. Hur långt efter? John var klar från 6.20. Åh, oh, det här är sjukt. Hur fan, alltså, hur gör du? Grismetoden. Alltså. Det var för fin. Det var liksom, så att man måste bara
också, slink. Hur fan gick det där till? Ja, jag sa ju att det började vara min hemmaplan. Jaså? Oh, nu börjar jag löka alltså. Alltså nej. Nej. Men kan ni fortsätta äta vidare? Nej alltså, det är illa. Hur fan gjorde du? Alltså hur gjorde du? Alltså jag måste ha typ någon bärskård. Ja men jag tror att jag glömmer bort att tugga ibland. Hur känner du bättre känslan? Lugn, jag mår bra som fan. Alltså tänk dig sist när vi käkade, då mådde jag skit. Alltså då mådde jag skit. Åh, och nu börjar jag på den känslan. Min kagga, ja min kagga. Kexvarning. Jag hade ju lovat min chef att jag skulle vinna den här. Nej. Och jag har lite för sparken, så det kan jag motiverat lite till att jag anstängde mig lite extra. Ja. Och åh, för fan. Lite rolig information här. Jag har faktiskt spräckt mina brallor inför den här tävlingen. För att jag har tränat lite för mycket så att säga. Nej. Ätit lite för mycket. Mina ben har växt lite grann. Oh. Ja, nu är man glad. Så här mådde jag inte sist. Det är ombytta roller alltså. Ja, jag vet. Det är exakt. Jag ledde med det ett tag tror jag. Eller? Det såg så, det så gult som det. Men det var, när allt mitt droppade så var det bara ett berg. Mm. Och sen så när jag började mata där. Jag kollade bort från dig i typ så här en minut. Sen jag kollade tillbaka. Då ser jag hur det bara lite små skit kvar. Jag hade aldrig kunnat göra det utan cola. För att det fastnade i halsen. Du gjorde det? Mm. Och så är det på att dö där en gång i början. Smaka på en cola. Tack. Nej. Alltså den jäveln. Vad gjorde du på 6 minuter? Ja. Jag är lite kallig. Jag är stolt. Tack. Jag är alltså hur? Nej, 10 minuter en sekund. Mm. Ja, pinsamt. Usch. Hur ska du kunna sova ikväll? Jag kommer inte göra. Nej. Jag kommer drömma mardrömmar och lägga upp era nätter alltså. Ja, det gjorde jag också. Ja, det gjorde jag. Ja, dåligt. Det kändes alltså. Hur långt tog det innan den där dåliga alltså depressionen försvann? 2-3 dagar. Ja, okej. Okay. Ja. Och för fan. Ja, jag, det kändes som att jag hade varit med i Paradise Hotel. Den självkänslan hade jag. Mm. Men inte nu. Är du klar? Han är på 15 sekunder till 11 minuter. Klar. Där. Jag signar ut på hur mycket? 10 minuter, 46 sekunder och 81 millisekunder. Alltså det är så, åh, det är så illa. Det är så illa alltså. Du, alltså du gjorde nästan, eller hälften, ja. Jag gjorde på, du, ja. Joppe gjorde nästan på hälften av min tid. Ja, fast om man ska vara rättvis så tickar ju min köttbit fortfarande. Ja, din köttbit tickar, ja, alltså, på Texas alltså. Ja, du, just det, Joppe åt aldrig upp den. Nej. Jag åt i alla fall upp. Tänk att vi är 1 kilo hamburgare. Okej, då, hur mycket kalorier, vad tror vi kalorimässigt det här var? Jag tror någonstans lätt på 4000. 4500 kalorier någonting är det lätt alltså. Det var tryffelmajo liksom, det var fan dubbelost va? I alla fall på den högst upp. Högst upp, högst upp var det dubbelost. Sen har vi bröd och grejer alltså. Men god match om du vill. Jag är på, ja. Ni ligger klar. God match. Riktig olje. Ja, kolla de här flottiga pingarna. Tumme upp! Hey, nej, Joppe han är så jävla nu. Han står där med, ja. Där, du måste vara sådär. Jag tänker lite så här, jag vann ju förra, du vann nu. Det står egentligen ett lika nu. Det står ett. Så visst, du vann och applåder, gratulerar och bla bla bla, allt möjligt. Du vann. Det vann derbyt liksom. Ja. Men jag känner ju så här, du sa att du vill ha en rematch, ja, i förra videon. Du, och ja, då har jag också rätt att säga att jag vill ha en rematch. Okay. Det står ju liksom ett lika nu. Ja. Nästa gång tycker jag att ni faktiskt kan kommentera. Jag tycker typ de borde få bestämma. De får bestämma. Vad vi ska tävla om. Och den kommentaren som du så här får mest likes eller något sånt där, ja, det ska vi köra på. Ja. En annan grej som vi har typ... Fast inte broccoli eller någonting. Inget grönt. Nej, inget grönt. Alltså gärna någonting med fett eller protein. Ja, det är uppskattat faktiskt. Lite test då liksom. Vi kom faktiskt på en annan grej. Det har vi tänkt på väldigt länge. Ja, skitlänge. Det är typ att vi ska köra någon typ av calorie challenge. Och vi kör en, alltså på tid. Vem som gör det snabbast. Ja. Typ vi säger, vem kommer till 10 000 kalorier snabbast? Då står vi typ såhär, kanske Cornelius följer med dig, Daniel med mig. Och vi liksom, vi ses inte ens. Och sen nej, vi, så tävlar vi om någon stor fet jävla grej liksom. Och sen möts vi upp och ser vem som vann. Ja, exakt. Det är ett alternativ. Men jag vet inte, det kanske blir the final någon gång. Ja, men exakt. Det kanske är det sista. Ja, liksom, ja, verkligen. Men jag vill vinna tillbaka den här, känner jag. Ja. Men vad mer ska jag säga? Jag vet inte, jag torskade, du vann. Jag var i form idag helt enkelt. Ja. Jag var inte det sist, och tvärtom. Ja. Så tack för god match. Tack så mycket. Och vi hörs syns. Tjena. Tjena.